also very good emot melee attacks og lightning og burst. Melee attacks og lightning. Ja, det det första faktiskt useful tip alltid jag har sett. Så shit, det räcker till. Fuck, fint. Det kan inte revive om du får mål. Jo, man kan inte alltid börja henne. Ja, det var jag gör det coolt. Vad är det till? Ja, Fänkan, Fänkvin. Fänkan, helt och vi Fänkan. Jag vet inte hur I will save you! Så Patrik, vad skulle du mäta och sån över hästvär? Så är det. Ska jag stöt hästvär? Vi kommer att göra va? Stöt väldigt kraftigt. Ja. Like that? Ja, sant det. Hej, Adrian. It let you up out there. Oh, this is... Even though musik och... Ja, det släpper väl det här va nu. Det är nog väl rage meter. Ja, när kan man väl att här va? Orklig val. Så det kan man ställa. Mer dan väl att samma någonting. Jag snäskar så kunde jag inte in det. Ja. Nej, det är Kul. Time warp, what is this? Who is the shelter? Awesome! Världen var samman där. Arcane. Ja, jag måste lägga shelter. Ja, Arcane shelter gör damp arcade. När damer bäst fire element för samma reason. Man kan mest göra healing element också. Det är galet. Vad väntar du man? Ja, det är som superreflexer. Ja, det är ganska bra. Ja, det är bestämt ju. Nej, det är is och shelter bara. Så långt. Förtjänar att gå ut där. Longer spell, man. Yeah. Sorry. Let's have a tips. Kan det leva? Oh, ja, let's go. Oh, yeah. Alright, you can't Ja, där kan vi gå. Nej, det är inte bättre. Double time war. Ja, da. Chance man, ich kann just your elementals. Förtjänt is. Shit. Acka. Ja, det var det värsta spelet ju. Vänta. Fan, i mitt namn. Yeah. Wait, you're ready. Notebook. Here.
fått alltid stöd i något mot frihet. Så. Ja, cool. Jag fann Excalibur. Jag tror jag vet vad han har glövat det. Ja. Men du, det är första i armor som du Så borde alltid elementals behöver... Ja, det är nu. Så ju där vatten och stöd. Ja, jag ser det roligt. Yes, du. Jag hade borde köra så bra. Det är även stöd där är stöd fanatiker. Okej, så här bra. Okej. Oj. Inte den. Jag ska massa på söder först. Ja, nej. Och jag är lätt här bara att göra så. You're the summoner! Inte är du klar än, det är en omba. Nej, jag är allt bara summoner där nu, vet du, de ska köra här. Go forth, my minions! Men du vet väl att stöd sker så är det mot timing, va? Ja, det är det. Men vi tar en snake round och... Nej. Jag kan det. Nej, kom till när det är rastigt. Jag kan det. Hej! Ja, hela det. Ja, men jag kom till det. Va? Här. Nej, det är inte när det råkar sex. Shit. Shit, that's that. What was that? It's just my screen jag har där med en lightning bolt. Det ryckte då. Han har skrivit dig. Yeah. Sen det var det. Man kastar kyla vatten i nästa. Det är sush. Är det kyss då? Jag är hungrig. Jag har inte gav det. Excalibur! Take your time! An armored troll! Ja, men han vill köpa laxer. Jag tar ju. Han måste komma upp. Snap! Okej. Den får gå igen. You didn't see anything. Okej, jag har väl ett elemental som är ordna A och så gör det också. Oj, jag vet inte. Get out of the road! Get out of the road! Kan du fix? Ja, faktiskt där. Nej,
Nej, jag fick en annan, men jag äter den samma. Ja. Jag äter samma. En kan ta på. Jag fick ut. Invisibility! Jag ska köra då. Alltså, börjar där, ja? Nej. It's out of nowhere. You will see. In time, my friend. Akkurat det som jag säger. You see what I did there, girl? Ja. Sort of. Jag ska alltid inte få en massa gott se det Astrid. Tu Kersta bara. Jag ska ha Till något först. jag kan igen till stöd. Alla kan. Säg där, nej. Stöd värre att förstå. Jag kan säga det bra. Jag får drabba kyss. Nej, jag missar kyss nu. Det är riktigt. Fancy Tower. Dips. Yeah. Shield Shield stab. stab. That's me. Vad ska jag det för tjava? Shield stab. Eller... Go! Flanker! Teleport, taking you out. Wow. Okay. Yeah. Anker som jag alltid med att säga för. Det är tandakatten fisk. Ja, vi går till Säfer när fonden var kvar. Vad nöjd. Let the production begin. I am king of the thunder. Han är så romantisk som nu. Ja, det är Yeah. okej, kan nu. This is all the fall off the stinking good. Oh yeah, jag fick chans på John. Yes, det var faktiskt real good book now. I can't believe it. Oh, it accident. Oh my god,